Jag måste hälsa till Jonathan och Martin i Malmö. Kom igen nu grabbar, podda för fan! Och då säger vi välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt med Muscles Without Bands. Denna gång helt oförberett, helt utan grundtanke och en vecka försenat. Ja, det blev lite sent. Inte lätt att hålla alla bollar i luften samtidigt. Nej, men jävlar, nu ser vi tillbaka på banan. Ja, nu måste vi, alltså det känns som att när man är borta så en vecka eller så från den här inom citationstecken fantastiska poddvärlden, så tappar man lite placeringar och sånt där. Och vi kan ju inte trots allt släppa de här höga, alltså första platsen inom fitness och bodybuilding. Vi kan ju inte släppa det till de här konkurrenterna, det kan vi inte göra. Nej. Nej. Det går inte. Så att, ge oss några veckor nu så är vi på topp igen. Ja. Ja, inga konstigheter. Du har varit i Spanien och haft dig. Yes. Gött var det. Ja. Mindre gött att komma hem till det här jävla världen. Men det ser ju i alla fall ut som att du skötte det med solskyddsfaktorn. Det måste jag ju säga. Tack. Tack. Nej, som sagt, det var inte det. Jag fick lite för. Jag var faktiskt ännu blekare när jag åkte. Ja, jo, men det kanske det är. Eller vad i det fallet. Precis, precis. Nej, men nu börjar det dra ihop sig lite grann här inför våren ju. Det, sakta men säkert. Det är väl bara, om inte jag är helt ute och cyklar, det är väl snart bara två... Nej, det är inte ens en månad kvar till start snart. Det, fem veckor, fem och en halv. Någonting sant. Det första är ju 23 mars, så att, snart är det. Snart är det dags att köra igång. Ja, måste jag. Det ska bli förbannat kul. Ja, alltså det jag suger. Nej, men vi startar säsongen med Better Bodies Challenge i Stockholm. Och där kan man inte vara utan att nämna Jan Linde. Citat av Zacharias. Så vi hoppas även att Jan är på besök och oljar, färgar med sin apparat. Så att säga. Den får vi inte glömma. Men har vi sett några roliga namn nu inför våren? Vi har ju kastat ut lite hejvilt på Instagram och sånt där. Några intressanta, några mindre intressanta. Vad tror du? Ja, jag har inte sett något så här. Det verkar inte vara många gamla rävar som ska köra. Nej. Det känns öppet. Just, det känns väldigt öppet. Ja, just Better Bodies Challenge, den brukar ju... Alltså, allt som oftast, de som satsar på GP, de brukar ju ofta köra pang på rakt in där ju. Så att det är ju, sakta men säkert så har ju Better Bodies fått mer och mer deltagare. Men man tycker att den borde egentligen ha fler med tanke på vart den ligger och så. Och med tanke på beginnersklasser och gud vet vad. Men, men den har inte riktigt vuxit till sig. Men man får ju se, de har ju fortfarande inte släppt en enda deltagarlista här. Så att vi har ju ingenting att härja med och... hypa upp med på något sätt. Det känns som på förhand så är det inte lika spännande inför våren som det var inför hösten. Nej, faktiskt inte. Det är min magkänsla i alla fall. Inte får ta någonting från dem som kör, men det kändes som att hösten var riktigt bra. Den var fruktansvärt bra. Och då avslutades sjukt bra där med Lucia till exempel. Och där fick man ju se väldigt många, alltså det var väldigt många bra namn för framtiden. För man kan ju inte säga att vi såg några bra gamla legender där. För att folk som kör Lucia mer än en gång tycker inte jag har något... Nej, då får man syssla med någonting annat. Alltså, Lucia kör man en gång i min bok. Jag menar, alltså... Nej, men nu är det väl så, men för några år sedan när det bara var typ DC, Lucia och SM som dävling. Då var det liksom folk kunde nöta Lucia. Alltså, vann du Lucia då så var du i stort sett topp 3 på SM. Så hög standard var det på Lucia för. Precis. Men nu är ju standard på Lucia betydligt lägre än man har varit. Ja, och då tycker jag det är så himla lustigt. Alltså, jag nämner inga namn, men jag vet personer som liksom så här, som har kört. Jag vet personer som har kört så här Lucia 3, 4, 5 gånger, så här, highlight of the year. Ja, men du, inte för att vara sån, men det finns faktiskt fler tävlingar. Det finns en bikini veteran jag kommer att tänka på som har kört Lucia en jävla massa.
Och det... Men alltså man tycker så här, har man kört Lucia 4 gånger, ja, men testa en vår, testa ett SM. Någonting sånt. Det, vad har man att förlora liksom? Sen så ska vi inte säga någonting, alltså vi kan inte ta ifrån någonting från Albin Stolt, han är ju trots allt Mr. DC, så han kan inte säga någonting om. Han ska vara på DC varenda år. Här kommer ju vara det också. Tills han vinner och blir, jag inte får köra den längre. men just, jag har ju faktiskt ingen koll alls på någon som ska köra Better Bodies. Det är väl några enstaka. Ja, jo, vad heter han? Det är väl, ja, Tobias Bentzer. Han har sett ska köra sin CBB-debut, så han har avverkat alla grenar inom manlig kroppskultur förutom bodybuilding. Så det får man väl se. Har du några som ska köra? Ja, jag har inte en. Varför säger du inget? Jag vill inte sitta här och säga att jag kör redan på de andra, utan vilken en av hans. Men jag har en jätteduktig bikini-tjej som jag antar kommer gå absolut kortast i klassen. Hon har väl mer nöje om de muskler, men hon är fruktansvärt duktig. Och hon kommer vara jättebra. Jag tror hon blir väldigt, väldigt svårslagen. Jag har en debutant i CBB som också kommer räcka långt, tror jag. Om du, han som jag tänker på, så håller jag med dig. Vem tänker du på? Jag tänker på Viktor Friberg. Ja, korrekt. Ja. Nej, men alltså, jag kommer ihåg att redan förra året när han skulle köra... Det var Ahlström bara, va? Jag kommer ihåg att det var väl Dennis som coachade honom då, om inte jag minns fel. Och när han slängde upp någon bild på honom, alltså det första jag bara slängde iväg kommentaren på direkten, att det är svenska Mr. Proppa. För han såg ju verkligen ut som Steve Lorez, tyckte jag. Ja, men han har en ganska egen look, och det är en jävligt bra look. Den ser väldigt, väldigt bra ut. Så att, men det ska bli väldigt kul. För det blev ju ingenting av debuten sista på Ahlström. Jag såg ju fram emot att se honom då, så att, jag vet inte vad som hände, man. Nej. Han hoppade av. Det är väl den närmaste förklaringen. Men då får vi hoppas att han inte gör det den här gången, helt enkelt. Nej, jag ska kolla han gör. Ja, det får du göra. Du får åka upp och träna med honom i värsta fall. Även om det är gym i Stockholm. Så att, Nej, det tror jag. Alla hans bilder därifrån. Är det så? Som jag har sett i alla fall. Så jag har fått uppfattningar att han kör det. Men vad vet jag? Det kanske bara där han tar selfies. Ja, det brukar väl vara det. Jag har en bygge också som körde Ahlström förra året, som ska köra Better Bodies. Är hans... Sebastian, ja, precis. Som har växt som ett jävla år, så rent ut sagt. Jo, tack. Jag tror han har lätt packat 10 kilo massa sen i sommaren. Det kommer också räcka långt, tror jag. Men visst var det han som jag där när han skulle köra Ahlström, när du började skicka upp bilder, när jag sa att det behövs lite rumpa här, eller vad jag sa för någonting, eller? Ja, jo. Ja, men alltså, jag påpekade väl glutsen, och så påpekade jag thigh gapet lite grann. Men lårkoppen är det som är mest förbättrat. Ja, men precis, jag har sett bilder på honom, och det ser ju fruktansvärt mycket förbättrat ut. Så att, det är bara att hålla tummen att allting går i lås där också. Men han fortsätter sen mot våren vidare, eller? Hur var det? Ja, yeah, det är en plan. Ja, men det, så ska man göra, är man i form ska man tävla. Det är väl 3 guldkandidater i alla fall. Borde det vara. Det tycker jag absolut. Jag har, alltså, jag brukar ganska bra koll på Classic, men jag har, de enda som jag vet som ska köra Classic där på Better Bodies till exempel, det är ju Viktor, och sen så är det Benzer då. Och jag har inte sett någon av dem in real life i småbyxor. Alltså i trunks då, så att säga. Så jag vet inte vad jag ska säga. Det får vi se då. Sen har vi Sweden Grand Prix. The main event. Malmö Open. Malmö Classic. Malmö. Det är inte Sweden Grand Prix. Det är Malmö Grand Prix. Ja, definitivt. Det är inget snack om saken. Malmö Open. Vi kommer att se Big Mike Anderson. Det är det som jag ser mest fram emot under, ja, hela det, åren. Det kan ju vara årets höjdpunkt så här långt. Ja. Se Mike bit. Vi träffade han precis på gymmet innan vi spelade in här. Han är ju bra sliten redan. Alltså, han var ju inte bra. Man ser på det där ansiktet att... Ja, det börjar sjunka ihop riktigt mycket. Alltså, ansiktet säger ju på direkten att jag kommer inte för silver.
Jag ska bli Kellogg's Pro. Nej. Det skriker ju verkligen det. Så att, ja, det är kul alltså. Han går in för det. Ja. Han ska, alltså jag ser nästan mer fram emot att se honom på scenen än att åka iväg till Spanien nästan på EM där. Så nästan. Ja, alltså, han lever och andas byggning. Och det syns ju på honom. Det är det som är så förbannat kul. Han älskar det. Ja, även fast han inte vill erkänna det. han är född för det. Nej, han är, och sen så Ali Farouk. Ja. Han ska 40. Det, jag tror han kör minus 80 begreppet. Ja, och veteran tror jag. Ja. Det, och han ska bli väldigt kul att se också. Han har väl inte kört sedan 2011, 2012 någonstans. Det var jag som lyckades trigga igång honom. Alltså, vi har ju en inverkan på sånt där alltså. Vi har fått igång två personer till comebacks. Jag kom på gymmet och vad fan har du gjort? Vad är det? Du har lagt ut på er sida och jag ska köra, alla har skrivit till mig. Det är bara att köra nu. Det så, säger vi att någonting ska hända, då ska det hända. Så är det bara, det är inga konstigheter. Men det känns ju någonting som är lite speciellt för i år. För de som planerar att köra Malmö Grand Prix. Väldigt viktigt Malmö. Det är faktiskt att det är vidöppen ICA-kasse att ta sig in i landslaget. Så det heter duga, verkligen. Det är den bästa chansen någonsin. Att har du fått det bekräftat eller utgår från att truppen är väldigt tunn? Truppen är tunn, den är så tunn att det till och med står på GP:s reklam att a place in the national team, elite och elite pro card. Så att jag visste inte. Nej, men till exempel Elin är ju den enda bikini fitness tjejen i truppen, eftersom att Linnea tackade för kaffet, tråkigt nog. Det var väldigt synd. Det var alltså en riktigt bra, det är en riktigt bra, hade varit en riktigt bra medaljchans på henne. Utan tvekan. Hon hade väl nämnt att hon var väl lite, hon hade kört mycket. Alltså kört många tävlingar här. Så att det var, man måste ju vila också. Ska man göra om man känner för det. Inga konstigheter med det där. Men det öppnar ju upp för väldigt många andra. Så att, och byggningen är vidöppen också om det kommer några vettiga minus 80 och plus 90 skulle jag vilja säga. Mm. För det är bara Kavan som är uttagen. Och sen så är det ju CBB-kort, ingen uttagen. Ingen av de korta klasserna. Så Mike, det hit ändå som kommer väl från plats då också, inte? Jag har ju, vi har ju nämnt det till honom. Att det finns, jag vill se mycket på EGS. Det vill jag också. Alltså om han ser ut så som jag, kommer, som jag visualiserar att han kommer se ut. Så kan han vinna igen. Det kan han göra, utan tvekan. Och jag tror att det är en chans på en, det är en god chans på en overall på GP också. Ja, det är en väldigt stor chans. Först måste han komma upp dit. Så att vi ska inte säga allt för mycket. Men det är okej, okay, vi ska säga allt. Nej, men GP kan vi säga att det är den vi ser mest fram emot. Och där kan vi nästan komma. Vi begärde in lite frågor i vanlig manier. När vi har självbrist på det här med idéer. För då kör man en frågestund, har vi hört. När man inte har gäster eller dylikt. Man måste synas. Man måste inte ta avsnitt. Man måste hänga kvar på topplistan på podden. Precis. Så att, men då kan vi nästan komma till första frågan där. Och det är väl det här. Det var en fråga kring just GP. Emma Jonsson som har frågat. Hur går Malmö Grand Prix till? Till skillnad från mindre tävlingar i Sverige, misstänker jag. Bra. Vad är skillnaden och hur ska man tänka som tävlande? Har du några korta tips? Överlag bör du vara ganska duktig på svengelska. Nej, men det går lite fortare på scenen. Skulle jag sagt. Du bör också tänka på att risken att du möter riktigt, riktigt bra motstånd är övervägande stor. Kanske ingen debutanttävling, kan jag tycka. Det är väl i klass med SM liksom. Kanske. Det är egentligen högre förra året sett till alla utländska som kom. Annars är det ju samma moment du gör. Det är väl bara att det går lite fortare. De pratar svengelska. Och motståndet kan vara fruktansvärt bra. Verkligen. Jag vet inte vad jag måste säga. Det är lite dyrare att tävla.
Ja, man får en större plånbok där. För att det är de som inte har hunnit kolla det än. Så att, det fick ju som en chock förra året ju. 2000 spännande. Ja, det var det. Det var ju, blev en stor snackis förra våren där, för de hade inte gått ut med det på förhand ju. Nej, det är en halv överraskning. Tre gånger normalt pris. när man liksom har lagt ner alla pengar på coaching, gymkortet, mat, kosttillskott, hotell, licens, småbyxor, eller i värsta fall en bikini för 10 miljoner. Det, alltså det, och så tillkommer det att de här 2000. Men det tycker jag är lite skönt så här, att vi lägger ner så fruktansvärt mycket pengar så här, att ja, men vi ska ha hotell, vi ska ha resa, vi ska ha dittan och datten, jag ska ha en dyr coach för 2500 i månaden. Ja, det leder till framtiden. Det är jag helt säker på. Och allt ska vara top notch rätt igenom, och så dyker upp en anmälningsavgift för 2000 kronor och alla börjar gråta och skrika att nej, det här är inte rimligt. Nej, men samtidigt är det för att du kan ju välja själv hur dyr coach du ska ha. Du kan välja själv hur dyr bikini du ska ha. Mm. Du kan ju inte välja hur du betalar i startavgiften. Då ska du vara med på det priset. Men det är ändå lite skönt. Jag tycker på det, fast jag inte skulle tävla. Jag tycker det är lite för mycket för den typen av tävling kanske. Ja, det är... Men... Ja, jo, men precis. Nej, men det är ju dyrt, men det är ju fortfarande rätt skönt att man har blåst kopiösa summor på annat och inte har något problem med det. Och sen så bara, nej men okej, okay, förberedelserna kan lägga hur mycket som helst, men själva tävlingen, nej för fan, det vill jag inte betala för. Men det får man vara lite beredd på. Sen så kan det väl vara lite annorlunda klassindelningar, främst i Classic skulle jag vilja säga. De kör ju, den långa klassen är plus 175 och den korta är minus 175. Så där får man ju vara beredd på också, men inte för att det medför något problem, förutom att man blir en pygmépuff på två äpplen. Om man är 1,76. Så det är väl egentligen det där. Det är kul att vi får lite frågor där. Vi kan väl, innan vi går vidare på kommande frågor, så kan vi väl, ackompanjerat med din banan där, så kan vi ju faktiskt ta och runda av med den sista tävlingen där också. Det är ju Battle of Sweden. Vad fan har de med min banan? det är Battle of Sweden avslutar ju numera säsongen sedan förra året. Förr var den i mitten, eller i början var det. Ja, vad ska man säga om den? Alltså, där brukar det ändå vara rätt hyggliga namn ändå, om man jämför med Better Bodies. Ja, det är ju bättre än Better Bodies. Ja. Överlag. Det blev väl lite så att kanske vissa kör GP för att åka på EM, och vissa blir kanske uttagna. De som ändå är duktiga men inte riktigt får chansen åker på battle. Ja, men precis. Det är lite så jag tänker där. Att, vissa klasser är det sådana som glider in och vinner, som inte borde vara i final liksom. Ja. Så korta sig på böter. Ja, det är inte lätt när man avgör på inlägg. Men man måste göra det någon gång liksom. Ja, nej, men den skulle jag väl säga att den är ju faktiskt bra arrangerad också. Det är lite tråkigt att den går i Borås ändå, måste jag säga. För att det är knepigare att ta sig dit än vad det är till Allingsås. Ja. Yeah. Men det är väl enda minuset skulle jag vilja säga egentligen. Annars så är det väl likvärdigt. Ja, det är väl en tävling i Göteborg. Den borde ligga där istället. Ja, vi har liksom Stockholm, vi har i Malmö. Och vi har haft jättemycket i Göteborg tidigare med Lucia och sånt. Svenska mässan finns ju liksom. Alla möjligheter i världen. Så att kanske skicka den dit om den växer. Mm. Jag hoppas. Ja. Så att, det är Kärran som anordnar och vi gillar honom. Så det är en jävla bra tävling. Alla borde köra den som kör honom. Mm. Jag har inte kollat veckointervallet nu. Men förra året så var det bara en vecka mellan GP och Battle. Där, så att misstänker att det är något liknande. Någon enstaka vecka. Jag tror det är två nu. Mm. Men det är ju liksom... Okej, okay, du kommer in på GP. Du kanske inte riktigt var 100%. Du får det svart på vitt. Okej, okay, slipa järnet i en vecka, pika på nytt och avsluta snyggt kan man väl säga. Mm. Då har man ju, så det, två veckor är egentligen det optimala där, skulle jag säga då. Ja, alltså. För att, en vecka, då är det liksom bara oj, får typ ja, beställer in burgaren direkt efter och sen så får man försiktig med att jag kanske inte ska äta någonting mer, och sen så är det bara börja på nytt där och förbereda sig. Man hinner inte förbättra så mycket på en vecka om det inte är en fråga om vätskebalans och dylikt. Ja, precis. Utan fett hinner du ju inte bränna direkt. Så kan man ju säga.
Men så att den, ja, den tycker jag alla ska köra. Alltså Better Bodies, den är skulle jag vilja säga, lämna det öppet. GP, har du ambitionen? Ja. Men planera in battle oavsett, för den är fruktansvärt bra. Bra arrangerad, bra arrangörer. Och det är faktiskt, jag måste flika in det nästan med Ahlströmer som går av stapeln typ 2 månader senare. Det är lite roligt att han gillar ju att avvika från reglerna nu, märker jag ju. Han gillar sånt. Ja, det är ju faktiskt lite roligt. För att, det är lite svaret svar på Stellan Bossen från Danmark. Liksom. Körde loaded i helt egen regi, gjorde egna CBB-klasser och sånt. Ja, men eller som Be Nice när han körde fitnessgalan lite grann. Alla killarna anmälde sig i CBB och när de kommer upp dit och så säger de bara dubbelbiceps fram. Bara, nej, en hand ska vara öppen och sen så gör de tricepsposeringen. Kommer det så här tricepsposering. Ja, då ställer de sig och gör den bara. Nej, inte så. Då ska man göra ja, du med benet fram då, du vet som ja, som så här classic. Och så här, mitt från ingenstans. Japp, hands on hip, must muscular. Och ingen vet vad fan det är för något. Det är ju speciellt i CMV. Och det var ingen som hade någon aning om. Ingen hade blivit informerad på förhand. Så det är lite sånt där som där gillar. Det är roligt. Men han är ju skön för att han kommer införa classic fysik nu också. Ja. Så det är första gången det körs om man bortser från det där misslyckade försöket på fitnessskalan när ingen fattade någonting. Men det kan Be Nice, alltså man kan säga mycket om Be Nice, men han var långt före sin tid. Faktiskt. Han var 3-4 år före sin tid. Det var ju han som hittade på klassisk fysik, mer eller mindre. Ja, det vågar jag kanske inte säga, men det var han som startade Malmö Grand Prix. Det var BMW Grand Prix först. Men det som är grejen är att han körde i sitt egna förbund. Och i USA, när han körde där i Santa Barbara, tror jag var, eller Santa Monica, minns inte. Då var det att, då införde han ju klassisk fysik där. Som en mittemellan mellan byggning och MP. Och grejen var att de hade de här spandex-shortsen på sig. Och ungefär på samma poser, alltså som det är i klassisk fysik idag. Och sen dök det bara upp inom MPC sen. Så jag vet inte om han var först med idén. Men ja, nej, men han är skön. Han tar sin tid. Ja, undrar vad gör vi nu för tid? Instagram. Ungefär. Nej, men en annan skön grej där, det är faktiskt det att man är junior fram tills man är 24 på Ahlströmer, så det är värt att notera. Så att, tro inte att ni är äldre än vad ni är, för det är ni inte. Så kan vi väl kort och gott säga. Men det är ju sak samma fram till 24, eller det hela året fyller 24. Hela året. Alltså, det är samma. Hela året. Okej. Okay. Så att man är junior ett år till och man trodde att sista året var som junior nu. Men det är bara på den tävlingen, för att tillägga. Varför vet jag inte riktigt med den. Men det får vi väl se. Det kanske är en jättebra idé. Men nog pratat om vårens tävlingar, Big Mike och dylikt. Nu går vi över på lite frågor här som vi har. Som ni har ställt. Förutom med GP. Tessan Malm, som är våran mest trogna frågeställare, kan vi väl säga. Ja, det kan vi ju slå. Ja, de vet hur man jobbar på InShape i Gävle, så är det bara. Årets förväntningar på tävlingarna. Vad har vi för förväntningar? Jag vet inte vad jag förväntar mig av SM, men det är ju, ska jag gå i Stockholm nu, så att jag förväntar mig något nytt, något kul, något bra, spontant. Vårens tävlingar vet jag inte vad jag förväntar mig egentligen. Som sagt, det är ingen så på förhand som ser ut att kunna äta upp Spanien, men mer än Mike då. Jag vet inte annars. Lucia blir roligt. Vi vet att det finns lite skoj på gång som vi inte får se. Vi måste vara dödstysta om det. Dödstysta. Men det finns roliga grejer på gång med Lucia. Och det kommer vara värt att spendera helgen, kan vi säga. Det kan vi säga. Det är utan tvekan ännu mer värt än den här helgen. Så det är som vi oss. Ja. Och det förutsätter vi att ni gör, med tanke på att ni har nu spenderat nästan en halvtimme och lyssna på oss. Och så förutsätter vi att ni har lyssnat på allt jävelskap vi har spelat in tidigare. Men ja, jag säger väl det, samma sak där. Inga jätteförväntningar på våren. Jag hoppas på att det blir en sabla import av bra spanjorer och dylikt på GP. Så framförallt, jag tänker sak samma, skit i svenskarna tänkte jag säga, men jag tänker väl mer att det ska bli en bra tävling.
Det var väldigt kul att ja, både tävla och se förra året. Det var det verkligen, även fast tävlandet blev att stå och titta på nästan. Minus 90 till exempel, Abel Martin, han ville, någon sån vill jag se igen. Alltså, riktigt snuskigt grov jävel. Det har varit väldigt kul. Det är väl den jag har mest förväntningar på, att det ska komma lite sköna importer så att säga. Annars SM, jättebra att de tog till sig det, var, det vi myntade väl det där om Stockholm. Gjorde vi det? Jag hade för, vi nått, jag har ett svagt minne av att gjorde det. Och jättekul. Om det blev bra så säger vi det. Blir det katastrof så säger vi att det var någon annan podcast. Men det ska jag har stora förväntningar på det, det jag har. Jag får en känsla av att det kan vara en viss Perra som kommer rodda med lite grejer där, med tanke på att han jobbar på Svenska mässan. Vi hoppas att vi gillar Perra. Årets hjälte 2018. Ja, yeah. Säkert 2018 också. Löser han det här, då är han årets hjälte igen och nästa år. Då får han, då får han prenumerera på priset. Muscle Without Bands Lifetime Achievement Award. För lång och tro. För både ledsamt vad jag för lång och trogen tjänst. Ja. Det är många andra som får belöning för det. Så, precis. Nej, men, så den har jag väldigt stora förväntningar på. Men annars, inga större. Jag hoppas att Tyngre Classic blir vassare än förra året. Men det blir andra året på den här lokalen mest roligt. Så att, jag hoppas det blir bättre. Jag hoppas att Nordiska körs i samråd med det igen. För det... Fan, ska de köra Nordiska? Det var många som snackade om att de borde lägga ner. Ja, alltså, jag var inte där, men... Ja, nej, men om de ska köra den. Ja. Men de får jättegärna lägga ner, det är inga problem med mig. Så att... ja, det är väl det egentligen. SM främst som jag har förväntningar på, kan vi säga. Mm. Nu ska vi se här. HRA Maker. Jag vet, Hårmaker. Jag vet inte hur han vill uttala. HRA-maker. Precis. Hairmaker. Ja. Alla är nyfikna på vad som har hänt mellan Jonathan och Susanne. Vad är det? Oj, nu blev du ställd mot vägen här. Ja, du. De som behöver veta, vet om det. Det är inget jag kommer sitta här och balla om. Nej. Nej, och jag tänker inte starta en live om det. Det är, som sagt... Den här håller vi till vad det ska handla om. Precis, det tycker jag också. Men det finns en orsak till att privatliv kallas privatliv. Ja. Där också... Och jag vet vad som har hänt. Exakt, och det räcker ju. Ja, jag tycker det. Jag tycker nog man behöver sprida det. Nej, jag menar det. Och ska vi se. Lackdal V, det är alltså William Lackdal. Han har frågat, kommer ni fortsätta som ni gjorde förra året eller ska ni göra någonting annorlunda detta år? Man var egna gangs eller? Jag tror jag syftar på podden, men... Okej. Nej, men... Jag vet inte, vad ska vi göra? Det känns som att det har varit de gamla, alltså det är många som vi har haft med som gäster nu kanske som lite yngre som kanske inte gillar att visa, det är inte alls meningen, men de gamla är mer frispråkiga, bryr sig inte så mycket om sin image, utan de gör sin grej och spelar sin egen karaktär och de är betydligt roligare att prata med. Många vi pratade med förresten var så jävla politiskt korrekta. Så även om det skapar bra hype så vet jag inte om jag orkar sitta i så många avsnitt igen om man får dra ifrån dem om de vill vinna eller inte ens. Nej, precis. Jag vill mer intervjua starka, färgstarka profiler. Precis. För det är det jag tycker är roligt. Jag sitter själv och skrattar hela programmet igen och jag lyssnar på programmet säkert 5 gånger själv. Så att, men då kan vi ju säga så här, vi hoppas väl på att några färgstarka profiler kommer köra SM så vi kan ta dem på intervju innan. Ja, yeah, men jag tror inte vi gör lika intensivt som vi gjorde. Nej, men det alltså hjälper ju jobb när inte de som är med på intervjun ställer upp lika mycket. Nej, men exakt. Det krävs ju lite från deras sida också. Och lite förstärka profiler som kanske ändå inte är aktuella med tävling, men som vi tycker är roligt. Det är ändå vår grej. Men tippningen tycker jag. Där behövs det. Där kan vi ju enkelt få med de färgstarka personerna ju. Ja, som skiter i vilket som man säger vad de vill. Exakt vad de vill. Så det är ju klockrent, det är underbart. Så att det är väl, vi kommer väl, ja men vi kommer ju podda aktivt, det kommer vi göra.
Vi fick även, jag la ut en på storyn också om vi ska köra någon form av muscle in the morning i svensk tappning. Och det skulle kunna vara ett alternativ att köra till exempel mer innan SM. För just så här, SM så då snackar vi liksom 9 minuters uppdateringar som kommer typ på YouTube. Och ni som inte vet vad muscle in the morning är kan ju googla det på, eller söka på det på YouTube. Det är RX Muscle som kör det, men någon svensk tappning på det jag själv, som om jag skulle tävla, då skulle jag tycka att det var väldigt kul att få såna uppdateringar. Det skulle vara roligt att se. Och framförallt liksom om man själv skulle hamna i en sån och få några antingen trista eller goda ord liksom. Så sånt, det tror jag kan bli en bra idé. Så det ligger lite i görningen så att säga, i pipelinen. Vad, ja, och vad kan man mer säga? Vi ska ju med till EM. Nej, så vi är Rotkivikas, ska dit. Ja, så vi... Det är vårt life goal. Detta år ska vi ha med Rotkivikas. Annars kommer vi lägga ner 2020. Om inte Rotkivikas är med den på 2019 så kommer vi lägga ner 2020. Det räcker. Då är det inte värt längre. Vi kan väl säga att vi ska ju till EM bara för att få tag på Rotkivikas. Så kan vi väl säga. Och ja, får vi inte tag på honom under 2019, då lägger vi ner 2020. Det är inte så mycket svårare än så egentligen. För då är ju då, alltså grejen att kan man inte uppnå ett mål inom lite så här 1,5 år, under andra året, då brukar man väl säga med företag att om man inte tar inte riktigt fart år 2, då är det dags att konka skiten och börja om på ny kula. Lite grann så gäller det även med podcast, tycker jag. Så att det är ju liksom målsättningen. Så det kan vi säga att det är lite kul på gång med Lucia. Och det är potentiellt lite kul på gång med EM. Det är väl det egentligen. Och muscle in the morning, så att säga, någon svensk tappning. Det här blir en... Ja, det var en tidig fråga det här. Det här är också världens skönaste Instagram-namn. Det är Jussi Ojakangas. Tror jag Arne Perssons systerson, om inte jag minns fel. Förlåt mig om jag säger någonting helt galet, att det typ av, vem vet, det kanske svåger, vad vet jag. Men han ställer frågan, han har ju världens skönaste namn där. Han heter ju Beard Beef på Instagram, och vi alla vet ju vad direkt översättningen på svenska blir. Skäggbeef. Och han har ju skägg, så det ska vi inte säga någonting om. Men vem vinner Olympia i år? Dra till med Roller Winkler. Den är svår, för jag tror inte att Roden kommer att hålla 2 år i rad. Nej, jag tror inte Phil tar tillbaka det, och jag tror inte William Barna kommer ta det. Jag tror Roden Winkler, han har gått framåt. Det känns ganska logiskt. Men däremot, alltså, det går ju alltid, som sagt, ryktesvägar om att Kai Greene ska göra någon comeback. Det sägs det ju alltid. Om han får någon så här wildcard och får komma in, skulle kunna vara. Så att om han kommer till scen, vilket jag inte tror att han kommer göra, då skulle jag vilja sätta mina pengar på honom nästan. Men annars, ja, jag skulle säga Winkler eller Bonac, någon av dem. De känns väl som de hetaste kandidaterna. Men det kan lika gärna bli så att Roden tar 2 gånger upp, så att säga. Det märker vi. Men det är ganska tidigt att säga. Adam Hamrö, det är väl någon av dina gossar? Ja. Han skrev classic fysik till Sverige. Nej. Den, då kommer bodybuilding. Ja, det kommer tömma minus 90-klassen, tyvärr. För att nästan alla är minus 90, som inte är typ 2 äpplen hög och väger 89 kilo. Typ Abel Martin. Nästan alla minus 90 killar på SM, de är ju liksom mellan, ja, men 1,73, 1,70, sådana där saker. Och då väger man in i classic fysik på nästan samma vikt, ofta. Om man är i det spannet där, strax över 1,70. Så det skulle ju kvadda lite grann där. Så jag tror inte riktigt fyller någon funktion, eftersom att vi har CBB. Man kan väl lika gärna ta och bara slänga på CBB-killarna de här specialtrunksen istället. Så, och kalla det för classic fysik. Man behöver inte göra det svårare än så. Nej. För det skulle ta bort själva poängen med CBB också.
Vad, vet du, Camilla Sivert frågar, vad hoppas ni på att kommer vara bättre i årets tävlingar och vad hoppas ni att se mindre av? Har vi någon sån? Nej, det är en ganska bred ställd fråga. Det är väldigt, väldigt brett. Den är jättesvår. Rättvisa domslut, det kan man väl aldrig få för mycket av. Nej, mindre belöningar för lång och trogen tjänst. Exakt, och... Ja, nej, men det skulle jag väl säga. Det är väl det enda. Men förväntningar, vad hoppas på mer av? Ja, mer av är ju samma sak som man hoppas på mindre av. Man hoppas ju på mer rättvisa beslut och mindre lång och trogen tjänst. Så att binder in det i samma. Kommer ju sådana här frågor som är, så här, är helt ovidkommande. Eller inte ovidkommande, men så här, vad Oskar Josef från sådana frågat. Vad är bäst med bodybuilding? Det är också en jävligt bred fråga. Kan vi sitta ett helt avsnitt och diskutera? Vad är bäst med det? Det är ju jävla häftigt alltså. Det är jävla coolt. Ja, det är, alltså, det är förbannat coolt att se extremt muskulösa män stå insmorda i olja och brunkräm iför minimala manstroser. Det är en underbar syn. Ja, men det är faktiskt det. Ja, men alltså det är lite freakshow. I alla fall om de är riktigt grova. Ja. Det är kul att se vad folk kan göra. Så det skulle jag säga om man ska ta frågan kort. Och sen har vi den, tar vi denna bara jätte, tog vi jättesnabbt, för annars kan vi sitta här hela kvällen och tiden kommer ju springa iväg förr eller senare. Men då har vi den inofficiella svenska mästaren i Classic Bodybuilding junior, Abbe Mattsson, i och med att de inte var fyra stycken i klassen, så han är inofficiell. Vinner man SM svensk mästare, så är det jävla löjlig regel. Ja. Alltså, det står inte svensk mästare på hans pokal, inte? Nej, det står etta SM. Något sånt där. Ja, då är det en SM. Ja, men precis. Alltså, vinner man så vinner man. Så är det bara. Enkelt. Men han har ställt frågan här i alla fall. Den här kan ju vara en liten nötknäckare bara för att se vad vi tycker. Men alltså, topp 5 svenska och internationella byggarna genom alla tider. Den blir jättesvår om vi ska komma på 5 på varje, tror jag. Så här, 5 svenska fysiker som jag gillar. Det skulle ju vara min absoluta favoritfysik är ju han här, vad heter han, Andreas Fotiadis. Ja, han är riktigt bra. Det går väl inte att nämna en topp 5 utan om Anders Granaheim. Nej. Så sagt, Stefan Jonsson från Helsingborg, som väl var han som fick mig intresserad av byggning. Han var hjälptränare till de som var ett år äldre än mig när jag spelade hockey. Och det var väl i slutet av hans karriär, vet, han hjälpte till att knyta skridskor och sådär till oss. Och satt man där och såg hans jävla armar när han knöt skridskor, det var häftigt. Ja. Han har även varit på OS i tyngdlyftning, så det är, han får väl tjäna väl att vara där. Har du några fler svenska? Oldenmark får vi inte glömma. Ja, han får väl också upp där. Man skulle ju kunna säga Fredrik Agerbo, bara för alla jävla tröjor han lutar med alla dryga texter. Det är något sånt som jag skulle kunna göra. Men, och vet vad vi gör också för att pika till honom ännu mer? Vi alla vet ju om hur mycket han höll på att klanka ner på Johan Oldenmark hela tiden också. Att han tyckte att han hade skitfull fysik och att han var så mycket bättre. Men ändå så var det Oldenmark som vann EM-silver och var på väg att bli proffs och alltihopa. Så att vi gör så här. Vi sätter Oldenmark på våran fjärde plats, så sätter vi AG på femte platsen bara för att vara lite retstickor. Och AG hade ju kunnat bli 4 om han hade använt en coach, men han är ju så jävla anti-coach, så att det var ju därför han förlorade mot Arne Lundell också i sin sista tävling. Han skulle haft en coach, vi skulle haft en coach, Fredrik. De är inte så hemska, jag lovar. Du hade kunnat komma längre med en coach. De behöver inte vara så jättedyra heller. Nej, men han måste ju i alla fall finnas med på listan, så kan vi väl säga. Men det var väl 5 stycken. Jonsson, Granheim, eller nu tog vi fel håll. Fotiadis, Granheim, Jonsson. Ja, det var 5 stycken där. I fallande ordning. Jag tycker faktiskt, det är nästan en delad etta och andra plats mellan Fotiadis och Granheim, tycker jag. Men det är detaljer. De finns med på 5:an i alla fall, båda 2. Båda är fruktansvärt snygga. Har vi internationella? Vad har vi där? Ska vi bara ta vanliga byggare? Precis. Den är ju så diffus. Det är liksom, vilka tycker man är byggare? Är det Open? Är det 212? Ska det vara häftiga byggare? Ska det vara den bästa byggarna? Vad är den bästa byggaren?
Får vi väva in klassisk fysik till exempel? Eller vad är det som berättar där när man säger byggare? Så den är svår att säga. Den lämnar vi. Svenska är mycket roligare. Där har vi haft några vassa genom åren. Ska vi se. 3 mil Vainemo. Eller Emil, inte 3 mil. Det var inte ett E som skulle vara. En tre som skulle vara ett E. 3 mil. Ja, Emil Vainemo. Hur anser ni att man bör träna för maximal hypertrofi? Det är också en jäkligt bred fråga. Alltså, ja. Hur långt är det snarare? Alltså. Jag skulle säga främst, alltså, du kan få vilket schema du vill. Det kan stå 3x8, 3x10, 3x12. Men träna med intensitet i sätten. Håll konstant anspänning i musklerna. Så jag säger intensitet och konstant anspänning är väl grundstenarna. Eller det är vad jag tror på i alla fall personligen. Ja. Jag har säkert någon team inom sport som har läst någon studie om något annat eller så. Ja, så är det alltid. Men alltså, ja, alltså behålla anspänning, inte tappa kontakten. Men jag skulle väl ändå, alltså, jag tycker också att många verkar ju misstolka det där helt och hållet och säga att ja, nej, men jag tränar för kontakt, och så står de där med samma 10 kilos hantlar 3 år i rad. Ja, men det är inte riktigt så de syftade ju. Du ska ju faktiskt göra en progression viktmässigt också. För att det blir kan du hantera liksom, alltså, kan du hantera en stångrodd på 60 kilo med full range of motion och ja, maximum time under tension på 60 kilo, eller om du kan göra det på 120 kilo, det kommer vara en stor skillnad ju. Såklart. För det handlar om belastning också. Man måste kunna overloada, så att säga, men fortfarande att man håller kontroll. Så det är väl en blandning av både vikter och kontroll. Och inte kolla för mycket på kablar. Det ser jättehäftigt ut, men man kanske inte ska basera sig allt på det. Det är ungefär som att planera in vilodagarna och äta dagarna i sitt schema innan man har lagt upp sin split. Det är också väldigt roligt att folk gör. Så det var väl lite, det var ju de frågorna där egentligen. Jag tror vi fick med allihopa. Nej, men vi får väl säga som så för den här gången egentligen, att vi tar och avrundar lite grann. För du ser lite skakig ut i det fallet. Jag börjar bli hungrig här. Jag har min kokoskastörja mat här. Det börjar lukta för gott. Det är väl lätt. Ja, men vi får väl börja avrunda där. Och det, som sagt, vi hade ingen gäst idag. Mest troligt så hoppas vi att få med en gäst till nästa avsnitt där. Och nu ska vi ju inte hamna med 2 veckor emellan. Det blir inte hållbart, tycker inte jag. Nej. I alla fall. Nej, jag tycker det är bra. Precis, och det är inte direkt svårt. Men ibland så kommer omständigheter i vägen. Så är det bara. Så, men vi tar väl och går ut på det. Så may the games be with you. Ja, vad var det vi sa i vårt första avsnitt? Train hard. Eat clean, train hard. Vi säger så.